Hejsan guys, välkommen tillbaka till en ny video med mig, Luke Axelsson. Yes, det är jag. Denna gång så vill jag ge er strategier hur man får en bra YouTube-kanal. Ja. Denna gång vill jag ge tips på hur ni kan få en bra YouTube-kanal. Tips är att spela alltid in era videos i förväg. Jag brukar aldrig spela in samma dag och ladda upp samma dag. Att när jag spelar in en video vissa så laddar inte jag upp den samma dag. För mig är det press och stress. Jag har nog sagt det i en liknande video, men det var det. Men tipset, strategin för att hålla på med YouTube är att spela in i förväg, fixa bilder till video som ni kan det. För att ha en fixat inte bild till video blir mindre som lockas till videon. Det är alltid bra att ha en bild till videon som passar ihop med temat om man ska hålla på med YouTube. Ja, jag tycker det är kul att hålla på med YouTube. Jag har snart hållit på med YouTube i 7 år. Det är helt sjukt alltså. 7 år. Alltså, det måste ju 4. Alltså om 3 år då är 10 år. Alltså, what? Det är kort tid då. Ja, jag förstår inte vad tiden tar vägen. Men jag är bara. Ge mina strategier. Mina strategier för YouTube är. Att mina strategier för en YouTube-kanal är att alltid spela in i förväg. Det blir mycket bättre alltså. Många tror det är bara spela in samma roll upp samma. Nej, det är press och stress som man gör det, tycker jag. Och sen så tycker jag alltid om att dricka lite. Från mina koppar i videos bland annat, ja. Och sen självklart ska man spela in det man tycker om också. Yes, för den senaste videon jag spelade in, det var ju Hotel Fails. 4 dumma Hotel Fails. Det var det. Och sen var det mukbang efter det, ja. Ja, jag vet inte vad det ska komma för video härnäst. Det vet jag. Det vet jag senare när vi är uppe. Då har jag gjort det. Yes, och jag ska göra en video som med Kristoffer. När han testar Nocco Juice Reel. För att den var väldigt sålt. Alltså den står slut jättefort. Mm-hmm. Jag kan göra också en review. En review på Nocco Juice Reel. För att Juice Reel Noccon har blivit väldigt sålt. Jag tror jag sa det. Men att jag har gjort review-video på Nocco. Jag har gjort 3 som ni ser på fingrarna. 3. Tar man bort dem så är det 3. Ja, här uppe då. Yes. Ja, det är. Ja, mina strategier för att på YouTube. Spela allting i förväg. Kom alltid på det som ni tycker är roligt spel. Så blir det mycket roligt med YouTube. Och fixa allt bilderna till videon på ett bra sätt. För att mina bilder till videos blir inte alltid bra. Jag blir inte alltid jättenöjd. Nej. Så det. Ja, men då. För att tacka för er som tittar på den här strategivideon. Därmed mina strategier för YouTube. Säger jag gilla och kommentera och prenumerera. Se på ringklockan och dela. Så missar ni alldeles video. Vi ses i nästa klipp. Ha det bra. Ha det bra. Hej då.